Jag jobbar som VA-ingenjör. Det är då ingenjör för vatten och avlopp. Och där jobbar jag med nyanslutningar till vatten och avlopp. Jag ser över i underlaget vi har på olika kartor i datorn vart vi har ledningar i gatan som man kan dra fram ledningar till fastigheten ifrån. Och sen drar vi fram ledningarna då till fastigheten, de lite mindre ledningarna från huvudledningarna. Jag tycker det roligaste är att det är ett väldigt varierat jobb. Jag får göra väldigt mycket olika saker, både högt och lågt. Kontakt med kunder, även sitta på kontoret men även vara ute och träffa kunder. Och sen har jag väldigt roligt på jobbet. Jag har väldigt mycket roliga kollegor så att vi har roligt tillsammans. Och det tycker jag är väldigt viktigt. Jag började på Mälarenergi för jag kände att det var ett företag som passade mig. Jag delar värderingarna som Mälarenergi har och det känns som ett företag som vill utvecklas. Det vill framåt och det känns som att Mälarenergi satsar mycket på sina anställda. Och det tycker jag är roligt att man kan utvecklas med företaget. På gymnasiet så gick jag på Rebeckianska här i Västerås och då läste jag samhällsvetenskaplig linje. Okay. Och sen därefter så jobbade jag i ett par år och reste lite grann. Och sen började jag på ett så kallat tekniskt basår på Uppsala universitet. Där man får läsa upp då naturämnena. Okay. Och det var i ett år och sen därefter så pluggade jag vidare till civilingenjör inom miljö- och vattenteknik. Också det på Uppsala universitet. Det viktigaste med min roll tycker jag är att jag känner att jag gör nytta varje dag och att jag hjälper människor att de faktiskt får vatten och avlopp som de efterfrågar. Och det är ju en väldigt basal grej att ha, men den är väldigt viktig. Många tar den för givet och då är det väldigt roligt att man kan hjälpa till med det. Dagarna kan se väldigt olika ut eftersom det är väldigt mycket varierande uppgifter. Men det är mycket kundkontakt framförallt och då är det både via telefon och det är via mail och möten många gånger med kunder. Och sen är det mycket interna möten också på andra på Mälarenergi, andra affärsområden. Alltså med både elnät och värme och högt och lågt att man vill samarbeta för att hjälpa kunderna.